Hej! Vloggen. Jag vet att jag är lite nörd av att göra videoinlägg, men jag tycker det är mycket enklare än att skriva. Statistiken är jättebra. Har ni mig nu? Ja, vi har musik på. Jag gjorde en ansiktsoperation idag. Det är därför jag inte har vloggat sådär jättemycket. Jag gjorde det nu på eftermiddagen. Vad tycker ni? Ni får gärna kommentera vad ni tycker. Jag har varit jättenöjd. Ja. Jag säger att det ser ut som en groda. Det tycker inte jag. I alla fall. Ja. Jag tappar tråden lite då. Jag är lite yr för sömnoperationen nu då. Jag kliar mitt öra. Eller Elin gjorde en operation som kan försvinna ibland. Ja, det är så här. Den kommer komma liksom fullbordat om några dagar. Där är han. Vad skulle jag säga mer än att jag är sjukt nöjd? Ja, jag tycker jag är snygg. Men ja, i alla fall. Oj! Ska vi bara säga det att vi tycker jag själva så himla snygg. Hitta ord. Sitter på skolgården. Jag kan även se det här ser lite ut. Ja, typ något sånt. Alltså, jag tycker det är skitdeprimerande. Men, ja. Jag la ju upp i förra videon om att jag tänkte sluta och bla bla bla. Och ni behöver ju inte fråga längre. Varför ska du sluta bla bla? Jag är tillbaka. Efter typ en halvtimme. Det durrade. Nej. Fan, min telefon. Nej, det durrade inte. Nej, det gjorde inte. Det var en annan sak som hände. Man blir gasig av att operera. Ja, men det var väl bara det jag ville säga. Puss och kram. Så hörs vi. Puss. Som noll life.